ta mig härifrån, ta mig bort till glömska, ljuva glömska, ta mig bort från vardagsvimmel och tankar på allt skit. Ta mig härifrån till lycka och lust, till en annan del av mitt sinne. Få mig att flyga till för evigt förälskad. Ta mig dit, vänster, mitt emot mitt minne, bara en liten bit. Ta mig hem till trygghet och sömn, till nya lakan och mjuka kuddar. Ta mig härifrån, bort från mig själv.